I eftermiddag i Falun, strax svaret på man får med en varmkorv i Rättvik. Över somliga stationer, dock i den här kanalen, lokalradio. Och det innebär för dig Radio Sörmland som nu sänder en timme framåt. Sommarpatrullen idag befinner sig i hamnen i Nyköping på minigolfbanan. Men det ska inte handla om minigolf utan det ska handla om politik. Det är de gamla riksdagsmännen med gedigna yrkeserfarenheter de håller på att försvinna och istället kommer proffsen som knappt sysslat med annat än politik. Och tre av Sörmlands nio riksdagsmän, de är proffspolitiker. Två har jag här. De kan man kanske inte räkna till proffs, men Anita Persson från Socialdemokraterna och Per Westerberg, Moderaterna, är här. Och de håller just nu på att utkämpa en match i minigolf. Men sen är det ju kräftfiske premiär också och den ska vi också uppmärksamma. Men först som vanligt Sörmlandsnytt. Och det här är rubrikerna. Snart börjar skolan igen, men alla skolbarnen kan inte sitta fastspända i säkerhetsbälten i skolskjutsarna, trots ny lag. Kommunerna ger nämligen dispenser. Katastrofalt för gäddleken om hjälmaren sänks med 12 cm, säger fiskare apropå en dom i vattendomstolen. Varje år försvinner tusentals personer i Sverige. I sommar var 7 sörmlänningar försvunna. Och vädret imorgon där blir mest soligt enligt SMHI.